Happy New Year! Det er altså med Peter North. Har du fickan med dig, Martin? Sover hon? Hon sover. Hon sover. Hon sover. Hon Frontline! Frontline! Nu går vi in. Nu går vi in. Attila, häll i handen. Det var vackert. Var gott. Med kilt och allt. Det var jättefint. Gott nytt. Gott nytt. Ja, det är ungefär lika. Är det någon som har lite bubbel till mig? Ja, här. Du får ta över mitt glas. Jag tog bara ut det. Ja. Jättefint, Martin. Ja, verkligen. Ja. Har det varit bra oss? Jajamensan. Har vi varit bra oss eller har vi varit bra? Stå still.